Tjena igen, så tillbaka med en ny video. Det är straffläggning, IK Oskarshamn mot All-Star. Let's go! Tänkte vi köra med Oskarshamn idag. Laget som har, jag vet inte, som alla tror kommer åka ner alltid. Okej, varje år är de tippade. De ligger ändå näst sist just nu, men alltså en sån som Somela måste man ju säga att de är bra på scoutningen. Det får man säga i alla fall. Det känns som att de prickar alltid rätt med de här spelarna som inte riktigt någon annan håller koll på, känns det som. Nu skulle vi säga Patrik Karlqvist också. Vad är det för lirare liksom? Okej, jag gjorde helt fel. Ja. Men vad är det för lirare liksom? Han är ju med i landslaget nu också. Riktig stjärna. Och det känns bara, jag har känt att de åker inte ner i år heller. Det är någonting. Okej, tänkte precis en pokecheck. Men det är bara att ha en magkänsla. Vad tror ni själva? Åker Oskarshamn ner eller inte? De ligger näst sist. Jag tror nog de kommer att få kvala i år i alla fall. Det tror jag. Men åker de ner? Det är frågan. Det är sådär gör man helt enkelt. Så Horne också, en annan skön lirare. Skön lirare. Ska vi se om vi kan vinna en straffläggning också. Men jag har en känsla att de åker inte ner. Somela, Karlqvist kommer. Han drog upp den verkligen rätt upp i krysset. Damn, jag känner att jag hade koll på den där. Nej, Sebastian Aho. Lite bättre. Åh, jäklar, verkligen rätt upp i krysset. Nu då. Ska vi se vad vi kan hitta på nu då. Vi åker långsamt. Vi tar långsamt. Lugnt. Forehand. Backhand. Forehand. Ooh! Det är sådär man gör om man vill göra mål på det här spårstraffarna. Han bara åker långsamt. Forehand backhand. Funkar varje gång. Ska vi se. Gensel, Juel kan du göra flying pokecheck. Så där ja. Nu då, om vi sett den här så, nej, vi vill inte riktigt, men vi vill ju ändå. Det har gått ganska dåligt de senaste veckorna på. Gör ju samma sak igen. Forehand backhand. Nej, den funkar inte nu. Jag tänkte ju inte lura dem. Forehand backhand. Nej, det funkar inte heller. Giroud mot Juel. Kom igen nu då. Pokecheck. Skojar lite bara med. Men ändå, alltså anti-Somela, han leder väl inte på en glema. Han är här, har man ju. Ska vi se vad vi kan hitta på. Oh! Jag ville liksom dra den under han där. Jag kunde ju bara åkt runt egentligen, men lika liran plockan från, vad var det, Torontos AHL och var ju så här halv okej i overlaggar. Ja, det måste lagga för han också där. Han gjorde typ 26 poäng på 44 matcher i AHL, vilket är ju så här halvbra. Sen bara kommer man in i SHL, blir första center och bara dominerar. Så där ja, Nikola. Vinner vi där också? Nej, vi vinner i strafflane också. Let's go! Jag kommer inte gärna, vad tror ni? Åker Oskarshamn ner eller inte? HV ligger ju ganska pukil också, men lång tid är kvar av säsongen. Det är lång tid kvar av säsongen. Men jag har bara målkänsla. De åker inte i år heller. Nästa lag vi kör med Färjestad mot Regina Pats. Okej, det möter man inte varje gång alltså. Möter man inte varje gång. Brukar alltid möta någon jäkla All-Star-lag. Men inte den här gången. Färjestad. Ska vi se här då. Hildenby i kassen. Okej, han bara glider in. Regerande mästarna alltså. Jag känner ju bara Lennström har ju varit galet bra. Verkligen så här helt jäkla otroligt bra. Forehand, backhand. Oh, han gick inte ens ner på knä. Även om han gjorde där, okej. Nygård. Men alltså det väl, känns som det är Lennström som har varit liksom stjärnan i laget. Vad var det där för målspel egentligen? Han kanske inte ens vet hur man kör målis. Vem vet? Han brukar i alla fall köra ut spelare. Flying pokecheck! Nej, den kollider in. Ja, fasen. Man ligger alltså fyra i poängligan Lennström. Och då har han ändå varit skadad senaste tiden lite. Helt sjukt. Tänk om man skulle fortsätta med det här. Alltså jag vet inte riktigt hur ska han kunna vara kvar i Färjestad. Det känns som att någon NHL-klubb vill chansa på honom. Oh. Nej, jag vet inte. Kanske han är ändå 28 nu. Men jag vet inte riktigt. Han har varit otroligt bra i alla fall. De ligger ju tvåa nu i uppehållet också. De kommer ju såklart vara med. Oh, vad fan. Jag klickar åt höger men målet åkte inte åt höger. Okej. Okay. De kommer ju såklart vara med där uppe i år igen. Jag vet inte om de kommer vinna dock. Det är... Det beror på liksom, Lennström dominerar vad han gör nu, så why not liksom. Det blev väl inte fel där. Ska de bara hålla mig till formbacken. Om man vill vinna strafflinjen, håll sig till formbacken. Ska vi göra en pokecheck? Fake pokecheck, skoja bara lite. Okej, han försökte den där luringen, den gamla hedliga.
Funkar dock aldrig. Funkar dock aldrig. Nu då. Ska vi se, vad ska vi ta på? Hugger ut på kanten. Åker runt igen. Åker runt igen. Backhand. Forehand. Woo! Let's go! Ska vi vinna två straffningar i rad? Det är i alla fall målet nu. Det är målet nu. Nu då. Poke check. Fake. Skojar bara. Nej men du! Du, alltså dessa mål är så här jäklar. Drar man lite åt snett. Går åt skogen. Går åt skogen väldigt fort. Kom igen nu då. Vi måste nog sätta den här, tror jag, va? Vi måste sätta den här, ja. Okej. Okay. Han gav mig ett mål. Det var det enklaste målet på den här straffläggningen i alla fall. Han vill fortsätta. Men det var han för superstraffläggning nu då. Vad har han för idé? Det ska nog vara riktigt snygg om man ska bara ge bort mål. Pokecheck! Ja, han trodde på den där gamla jävla. Inte en chans, inte en chans. Men vad tror ni? Kommer Färjestad, tror ni att de kommer vinna SM-guld i år igen? Vinner de två år i rad? Vad tror ni? Kommentera. Jag kan bara dra upp den i krysset. Så där, ja, krysset är uppe. Remy Ellie sätter dit den. Vi vinner två straffningar i rad. Ah, kör väl en till. Vi kör väl en straffläggning med Sverige också då. 3 kronor. Just nu när jag spelar in den här så är det ju då Sverige mot Tjeckien. Just nu är det Sverige med 2-0 dock. En period spelad bara. Men ändå, det är väl en bra start än det. Högberg i kassen. Okej. Okay. Jag trodde det var NHL-spelare bara. Eller? Jag trodde det bara var NHL-spelare. Men Högberg i kassen, jag vet inte, det är Nylander, Dahlén och sen Högberg i kassen av alla. Ja, ja. Men ja, vi får väl se hur det går för Sam, nya tränaren. Det är klart lite kul att se, det skulle bli kul. Men de här Karjala Cup, jag vet inte riktigt. Jag brukar inte vara så himla intresserad i dem. Får den. Backhand! Okej, den där kan inte på, okej. Okay. Vi får tänka om en ny taktik. Men alltså de här Karjala Cup, jag vet inte, jag brukar inte vara så himla intresserad i dem. Det är väl mest när VM drar igång, det är väl då. Sen ska det väl vara någon sån här. Oh jävlar, okej. Okay. Okej, okay, grabben har moves. Grabben har moves. Sen är det väl någon sån här World Cup ska väl spelas någon gång med NHL-spelare och allt vad det är någon gång. Amen, du, vilken poaching precis när jag drar runt den. Precis, någon gång ska väl den spelas också. Det är väl liksom ryktas om lite alla möjliga tider, men man vill ju bara se en best on best liksom. NHL-spelare mot varandra. Det har varit så jäkla lång tid innan man har sett liksom de bästa mot de bästa i landslaget. Senaste OS:en har ju inte varit någonting egentligen. Vi behöver inte prata om det här. Ja, nej, men alltså senaste OS:en, det har ju liksom varit de här Europaspelarna, NHL-spelarna har inte fått åka över. Det är ju riktigt tråkigt. Men ja, någon gång kanske vi får se det igen. Jag vet inte ens när det var senast. Alltså, var det 2016? Då var det här World Cup i alla fall, kommer jag ihåg. Tror jag det var 2016. Men åren går! Oh, det var jäkligt kul. Team Europe, och det var U23, eller vad var det? Det var typ så här Kanada U23, eller det var något sjukt. North America, så kanske det var. Jag kommer inte ens ihåg. Det var några år sedan, men det var jäkligt rolig turnering. Vi får helt enkelt se hur det går för Sam Hallam, ny tränare. Det känns i alla fall lite nytt och spännande. Det är 3 kronor, det har känts under vårt gamla. Ganska tråkigt. Jag vänder om 3 kronor de senaste åren, kan jag tycka i alla fall. Men nu är det lite nytt, fräscht blod. Kan alltid vara intressant. Men det är nog slut på den här straffningen. Den här sista straffningen är jäkligt fort. Det gick inte alls bra. Får man ju säga. Liksom Bromé, vi hade, jag vet inte vad det var för lag. Vi hade lite av VM-trupperna typ. Jag vet inte, det kanske är de man har. Ja, man hoppas inte om den här straffläggningen. Hoppas ni har en bra fredag, bra helg, allt det där. Kommentera någonting roligt, jag vet inte. Tumma gärna upp, subscribe på min kanal. Allting för mig, så hej då.